tänkte köra igång med episod 2 av Harry Potter och Fenixorden. Hermione håller på att tjata på mig att jag ska titta på anslagstavlan, så det ska vi göra. Ofattbart, va? Ja, otroligt att vi har dubbeltimme i trolldyrkskonst en måndag. Bäst att vi hittar Neville. Han har nog inte tittat på schemat än, och vi har Umbridge i försvar mot svartkonster härnäst. Det kanske är dags att kolla kartan. Jag undrar ifall Hermione verkligen menade dubbeltimmen i trolldryckskonst. Nu ska vi se här. Kan vi göra någonting bara med boken eller? Nu kommer jag inte ihåg exakt hur det är här inne. Nu ska vi se här. Vänta, jo! Var är Quidditch-snubben? Han är... Om jag kan se mig omkring här. Folk är ju i vägen hela tiden. Där är Quidditch-snubben. Vänta, om vi gör så här då, kanske. Nej, inte du. Förlåt, det var inte meningen. Men jag fick en upptäcktsgrej i Moja där. Wingardium Leviosa! Om vi gör så här. Och om ni två aktar på er. Eller nej, vänta, jag måste... Om vi gör så här. Ner med den. Och så väljer vi nästa grej. Jag vill ha den där. Så, bort. Hej då. Ja, men om... Hermione, ifall du aktar på dig så hade det gått jättebra. Nu ska vi se här. Jag vill bara prova att göra det här. Så. Och så går vi fram hit. Och så vill jag att du klättrar upp här ifall det går. Eller ska man kanske... Nej. Hur får jag kontakt med Quidditch-snubben? Jag vet att det ska gå. Eller måste han skrika på mig först? Ja, sak samma. Jag får ta honom sen. Jävla Quidditch-snubben. Jo, förstår du, kära tjocka dam. Det var ingen som blev skadad eller försvann, för det är ingen här på skolloven. Jo, Gud, hon pratar mycket den här damen. I alla fall, det hon menar med för 2 år sedan var att Neville skrev ner lösenordet till porträttet, så för tillfället då fanns vi på porträtthålet. Och just då kom Sirius Black och skulle leta efter en viss råtta, och han bröt sig in och det var inte så jättebra. Här är vi Myrtle, vi ska prata med henne. Åh, då har du hittat det. Hittat vad? Rummet jag berättade om, Dumbo. Det är bakom det här porträttet. Oj, minns han. Ja, att få förhäxa häxan. Vad vill du? Ty du är sanningens skamfläck för ögat. Jag vill gå till belöningsrummet. Om önskningar växte på träd vore livet enklare. Besvära någon annan, tack. Behöver jag ett lösenord för att komma in? Hörde du inte? Jag sa stick. Trevlig kille. Det kan vi göra. Eller så stannar vi här tills Myrtle kommer tillbaka. Myrtle gillar Harry. Om Harry frågade henne skulle hon säkert stanna här jämt. Va? Så antingen går vi in, eller så ber Harry Myrtle att spöka här. För alltid. Du, min flicka, är beundransvärt hämndlysten. Kom in. Säg åt den snyftande anden att hålla sig borta från mig. Okej, då går vi in. Varje gång du hittar saker blir min flaska tyngre. Du har tur att porträtt inte kan förhäxa dig. Är Myrtle hemma, tro? Myrtle! Hejsan, Harry. Jag väntar på dig. Du har väl hittat massor av speciella saker. Ingen hittar saker så snabbt som du. Hoppas att du fortsätter hitta dem. Då kan du fylla vårt specialrum. Berätta inte för någon om det, Harry. Det blir vår hemlighet. Det finns många intressanta saker. Jag undrar vad som dyker upp här mer. Jag undrar lite. Myrtle känns ibland lite creepy. Och i alla fall, här inne finns det massor av coola grejer som kommer dyka upp då jag har hittat saker. Och nu ska vi se, om jag klickar på escape så kan jag se på spelinformation, tror jag. Så ser jag att jag har totalt avklarat 6% av hela spelet just nu. Jag har totalt 20 av 4360 upptäckarpoäng. Jag har utforskat 0% av Hogwarts. Jag har upptäckt 8% av alla porträttlösenord. För det finns många porträtt jag kan använda mig av här för att komma till olika ställen. Jag har upptäckt 0 spöken. Det finns förstås 4 spöken här på slottet. För att Peeves finns tyvärr inte mer här i spelet. Alltså jag älskar ju Peeves, men han är inte mer, förlåt.
Och de fyra spöken är nästan huvudlösa Nick. Det är feta munkbrodern, det är Helena Ravenclaw och det är, vad heter han för någonting? Baronen. Blodiga baronen, så är det. Jag tänkte att det var någonting sånt där. Helena Ravenclaw vet man förstås inte om heter Helena Ravenclaw, utan hon kallas för Grå Damen, så hon ska också dyka upp. Flygande varelser finns 5 stycken olika, de ska vi hitta. Jag har mött 18 av 58 karaktärer. Jag har besegrat 0 trollkarlsschackspelare, för jag ska spela trollkarlsschack. Och jag kan spela schack för mitt liv, så det här blir jättespännande. Och jag ska lära mig att spela knallkort. Det har jag aldrig gjort, trots att jag haft det spelat i många år. Jag har aldrig heller spelat spottkula. Men det ska jag försöka nu, för jag vill verkligen försöka få tag i allt. Luna Lovegood kommer en gång i tiden tappa bort kläder. Jag ska hjälpa henne att hitta dem. Jag ska hitta Fred och George paket som de gömmer runt om i slottet. Jag ska hitta schackstatyer, hitta minnestavlor, hitta djurspår, hitta Hogwarts-symboler. Jag ska städa på Hogwarts, det är faktiskt jätteroligt. Jag ska kasta en massa försvarsbesvärjelser. Jag ska klara lärares små uppdrag, vilket är lite svårt att få med. Men jag ska, eller vänta, små uppdrag, det borde jag klara av. Och jag ska få 3 stycken toppbetyg på lektioner. Kommer jag lyckas med det här? Inte en aning, jag kommer försöka. Och då jag får grejer från, eller då jag lyckas med grejerna, så kommer fler och fler saker låsas upp här. Och det är lite så här behind the scenes från spelet. Det är, jag för mig att det kan vara några behind the scenes från filmen möjligtvis. Så det är lite spännande. Och om man går fram till de här kan man se, om jag har hittat alla Hogwarts-symboler får jag någonting där inne. Jag tror att det bara blir en staty, men jag är inte säker. Och jag tänker mig att jag ska försöka få tag i allt. Och då jag har klart av spelet och försökt lyckas få ihop så mycket jag bara kan. Då ska vi gå in här igen och titta på allt som finns. Och bara gå igenom allting. Det blir ett helt avsnitt, eller kanske flera avsnitt beroende på hur mycket det är. Det är bara gå igenom allting som finns i det här rummet. Och det kommer bli ganska nice tror jag. Jag har faktiskt själv aldrig sett allting, för jag har aldrig orkat avsluta det. Men nu känner jag liksom att jag har viljan att göra det för att... Ja, det blir en annan grej det jag verkligen gör av en anledning. Vem förbannade mig med dig? Alla dina upptäckter får min arm att göra ont. Och din röst får mina öron att göra ont. Tack så mycket, det går jämnt ut. Ska vi se, behöver jag ha på... Var är Neville, må tro? Från svart konster, nu ska vi se här. Jag är på våning... Jag ska ner 1, 2, 3, 4 trappor. Ska vi prova och se om jag lyckas utan det här? Jag ska säga till Mr. Filch vad ni håller på med. Men jag vill inte prata med Filch. Så. Då ska vi se, 1, 2, 3. Trappan tillbaka, tack. Tack. 4. Nu ska vi se, jag ska ner hit tror jag. Ja, våning 3, där känns rätt. In där. Jo, där känns bra. Där känns väldigt bra. Tredje våningen, och så ska vi igenom här. Jo, jag känner faktiskt igen mig nästan. Jo, där känns bra. Och så går vi igenom här. Vi är på helt rätt väg, tror jag. Ska vi ner hit. Alltså det här slottet är jättestort. Om ni tycker att slottet var stort i Fången från Azkaban, som är det senaste spelet jag spelade på min kanal, så kommer ni tycka att det här är väldigt, väldigt stort. Upptäcker vi. Ja, det här är jättesmart. Om man klickar på se, då man är på ett visst ställe, så ser jag hur mycket jag upptäckt på den här platsen. Just här har jag inte gjort någonting än, så jag har upptäckt 0%. Det som finns är att man till exempel... Vi kan upptäcka ett spöke så kan jag bara visa hur det ser ut. Om jag gör det här så kommer jag upptäcka nästan huvudlösa Nick ser ut som. Det här måste ju vara Nick. Ja, tack. Nu sätter jag upp de här porträtten på väggen. Det finns 4 olika sorters porträtt. Nu ska vi se här om jag bara kan ta mig runt här. Det gick ju jättebra. Som sagt, det här spelet är lite buggigt. Jag tänker leva med det för att jag älskar det här spelet jättemycket. Spelar den där tjejen knallkort? Jag tror nästan att hon gör det. Ja, det gör hon. Alltså, ni hör ju. Jag är lite rädd för knallkort. Jag har aldrig provat. Jag ska göra det en dag. Förhoppningsvis när ni ser det. Jag har aldrig provat det här spelet. Så det kan gå precis hur som helst. Nu får jag upptäcka poäng. Och Nick kommer dyka upp. Var nu är. Nikolas! Var är du? Han kommer dyka upp någonstans. För att om man väl har satt upp de här porträtten så kommer spökena börja åka runt. Så ifall man kommer hit någon gång senare så kan man se honom komma farande genom väggen. Vi ska se om man kan
kan inte vrida på kameran i det här spelet. Nej, det verkar vara chill just nu. Men då går vi och hittar Neville istället. Det är han ju. Har du sett hur mycket läxor McGonagall har gett oss? Det är en varus också. Sluta peka med trollstaven på mig. Det ser ut som om han har fått problem. Peka med en trollstav på dem. Okej, så Neville är lite mobbad. Jag hittade en flygande varelse, by the way. De där är bra att ha. Och eftersom Neville är lite mobbad så ska jag hjälpa honom. Så vi låtsas som att vi ska attackera de andra. Så vi går in i lite försvarsposition. Och pekar med trollstaven på dem. Och de här små gluttarna sticker härifrån för att rädda för oss. Ja, jag berättar för din pappa, du. Jag försökte hindra dem från att hacka på förstaårseleverna, men då gav de sig på mig. Du försökte i alla fall, Neville. Var inte det däremot skolreglerna, Hermione? Bäst att vi går till försvar mot svartkonster. Underbart. Okej, men jag vill inte ha den där på. Jag vill faktiskt kunna hitta själv. Nu ska vi se här. Andra... Nej. Sådär. Det var fel. Så. Då fortsätter vi kuta iväg här då. Och så får de andra tre hänga på. När får jag lära mig incendium, tro? Får jag göra det här spelet? Det måste jag göra. Ja, det gör jag. Någon gång. Här har vi någonting vi känner igen. Det här är en av de fungerande gångerna som leder till godisbaronen. Sen att vissa gånger är blockerade. Borde inte husalfarna kunna ta hand om dem? Skulle du vilja göra rent om? Nej, men jag är ingen husalf. Bra då. Åh, titta! Det är pottan! Det finns fler saker att se i rummet vi hittade, Harry. Du har visst haft fullt upp. Ju mer upptäckarpoäng jag får, desto starkare kommer mina besvärjelser bli. Och jag kommer också låsa upp nya saker i det här belöningsrummet. Och därför är det bra att gå fram till olika saker och bara testa och se om man kan prata med dem. Och till exempel det här är ju en grej som, det här är en jättestor grej i böckerna och även, inte riktigt filmerna, men i böckerna är den här statyn av Gunhilda av vad det nu är för någonting ganska stor. Vi hittade faktiskt henne i Fången från Azkaban för att hon var ett chokladgrodekort. Vi går till försvar mot svartkonster, Harry. Ja, vi ska. Och sen så har hon inte varit med så mycket annat, men... Om man går in via hennes gång så kommer man till godisbaronen i Hogsmeade. Nu ska vi typ högst upp här. För att vi ska till Madame Umbridge lektion i försvar mot svartkonster. Ni står i vägen. Hallå. Tack, akta på er. Alltså man får bara tackla folk. Det är fotbollstacklingar som gäller, det händer inte annars. Ska vi se här förbi. Moppen ska vi ha sen. Vi struntar i moppen sen. Men som ni kanske kommer ihåg från Fången från Azkaban så låg klassrummet i försvar mot svartkonster inte här. Jag tror nästan att det var på våning 3 då också. Men det var ett helt annat sätt att ta sig dit. För slottet har ju byggts om lite grann genom filmer och därmed också genom spel. Så det är ju så här det ser ut nu. Då går vi in här. Examen i trollkonst. G-E-T. Studera flitigt så blir ni belönade. Om ni inte gör det kan konsekvenserna bli allvarliga. Det står inget här om att faktiskt använda försvarsbesvärjelser. Aha! Använda besvärjelser? Varför skulle ni behöva använda försvarsbesvärjelser? Åh, jag vet inte. Kanske för att Lord Voldemort är tillbaka. Det är lögn. Det är inte lögn. Jag såg honom. Jag slogs mot honom. Kvarsittning, Mr. Potter. Ikväll, mitt kontor. Då kan alla läsa kapitel 1. Grundteori för nybörjare. Ja, det var kul. Otroligt att hon inte låter oss öva besvärjelser under vårt getår. Är det vad du är upprörd över? Inte att en lärare talar om för alla att jag är en lugnare. Vi kan prata med Fred och George. De har redan läst femte året försvar mot svartkonster. De där två, de kan vara ytliga saker, inte riktig magi. Men vi har väl inget att förlora. Kom igen, vi letar reda på dem. Sant det där med Fred och George, och dessutom så höll de på att kugga hela kursen. Men faktiskt ändå, som de sa i efterhand, de borde ha fått överförväntan på alla examensprov båda två. För att de överträffade sina förväntningar bara genom att dyka upp. Då ska vi alltså hitta Fred och George. Och jag har för mig att de är ute på förvandlingskonstgården, som inte alls heter så. Men hittar någonting liknande. Då ska vi hit. Förvandlingskonst, inte viadukten. Entrén. Vad heter det för någonting?
folk går alltid i vägen här. Det är jätteirriterande. Ska vi se här. Lite svårt att styra är det som sagt. Så därför går man ofta in i väggar där man ska någonstans. Nu är vi ute på rätt spår och då ska vi inte dit utan vi ska... Nej, det här är biblioteket. Dit ska vi inte. Jag tror de är ute. Jo, jag vet. Dit ska vi. Nej, det var jag inte. Det är lite irriterande att alla pratar så fort som springer in i dem. För det är ganska svårt att undvika dem. Nu är vi på rätt spår. Ska vi se här. Var är dörren? Där är dörren. Jag vill verkligen åka till Hogsmeade nästa gång. Följer du med? Fannings konstgård, så var det. Här är Fred och George. Vad är det för mening? Vad är det för mening? Är det Mr. Abbott som håller på och skriker? Eller vem är det? Jo, det måste ju vara det. Det är hans porträtt där borta. Vad tror du att vi får göra på skötsel av magiska? Min bror sa att de... Hej grabbar. Vad är det du vill fråga oss? Det är Umbridge. Hon låter oss inte göra något praktiskt i försvar mot svartkonster. Vi hörde det, så ni vill ha vår hjälp. Vad tycker du, George? Med den här sorgliga gruppen får vi nog börja från grunden. Fram med trollstavarna allihop. Den bästa motståndaren. En motståndare utan trollstav. Kan du demonstrera, George? Gärna det, Fred. Titta noga nu. Expelliarmus! Exemplariskt, George. Man kan nästan tro att du varit vaken på lektionerna. Bara nästan. Så, får se hur du klarar det, Harry. Och enda skillnaden är att jag klickar på höger musknapp istället för vänster. Så att det är skillnad på det här från de vanliga trollformlerna. Men jaha, det var bara så. Expelliarmus! Försök lära dem där båda nu. Nu har du fattat. Som att Harry inte kunde den här formen liksom. Toppen! Bra gjort. Du fick till och med Ron att kasta den rätt. Lägg av! Expelliarmus är rätt bra, men när du ska torka bort leendet från ett Slytherin-ansikte finns det inget bättre än lamslå, vilket Fred ska demonstrera. Är det uppåt? Nej, runt. Lamslå! Inte illa. Få se hur du klarar det, Harry. Låtsas att jag är Malfoy. Ja, du. Lamslå! Toppen! Hårdare. Nu har du fattat. Alltså, det är kul att Expelliarmus gör att han liksom bara flyger bak. Och lamslås så ska det vara att man liksom svimmar. Är bara såhär... Jo. Försök lära dem där båda. Tack! Inte illa. Inte alls illa. Nu får du ursäkta oss. Vi är upptagna. Vi har ställen att gå till, folk att besöka. Jaja. Du borde öva på de där besvärjelserna när du får chansen. Typ men nu. Vem ska vi öva på? Slytherin. Ja, vilken slytherinare som helst duger. Vi ses sen! Ärligt talat, ja, det går att testa på Slytherins. Borde inte du gå till din kvarsittning? Vi träffas när du kommer från Umbridges kontor. Ja, vi ses sen. Ut efter trubbel, Potter. Inte direkt. Men tydligen, jo. Så, dags att träna. Hörru. Kul. Expelliarmus! Ska vi se här. Ah, varför har jag inte fått Protego än? Jaha, så gjorde jag. Lamslå! Skulle behöva komma undan från trädet. Nu ska vi se här. Jag vill bara ha några fler former så jag kan använda Protego så jag kan skydda mig själv. Ja, det gick fort. Spring Harry, spring! God kväll, Mr. Potter. Vet du varför du är här? Ja, för att jag sa sanningen. Jag avgör vad som är sanning. Jag får inte tala osanning. Ah! Var du på handen? Du sa ju Umbridge tvingar dig skriva meningar. Vi pratar med Hermione. Hon vet om något som kan läka din hand. Hermione, se vad Umbridge fick Harry att göra. Den kvinnan är ett riktigt monster. Du måste berätta det här för Dumbledore. Nej, jag ger inte Umbridge den tillfredsställelsen. En lösning av passerade och marinerade mörtlappsknölar lindrar såret. Men jag måste kolla hur vi ska utvinna det. Får jag gissa? Vi måste gå till biblioteket. Yep. Du är faktiskt inte allergisk mot böcker, Ron. Hörru! Kliv där nere! Ja! Quidditch-gubben! Quidditch-gubben! Nej, men jag vill inte trycka på mördagkartan. Jag svär högt till dig på att jag har någon rackartygkikare. Jag vet faktiskt var biblioteket ligger. Men nu ser ni här. Kan man göra sådär? Men jag vill inte. Men verkar vara så illa tvungen, annars kommer jag inte ut därifrån.
Så. Färdig med fuffens. Men jag vet att biblioteket ligger, så jag vill faktiskt inte ha det. Så. Däremot ska vi snacka med skyddsgubben. Om jag kan nå honom. Tjenare. Ska vi se här. Kan jag... Vingard, jag blev jossa! Jag vill prata med dig! Ja, jag försöker. Vänta, vi... nu kan vi kanske göra så här att vi... flyttar på stolen. Så, bort. Ni två behöver nog kartan för att hitta till biblioteket. Nej, det behöver jag inte. Jag vill prata med Quidditch-gubben. Hur gör jag det då? Behöver jag... jag kanske behöver det där bordet. Vänta. Ja, jag är välstående! Hallå! Nej, inte den där. Nu ska vi se här. Nej, förlåt katten. Men jag vill ha stolen, sådär. Bort med dig. Och så ska vi ha bordet, sådär. Där ja, så. Och så hoppar vi upp på det. Där ja, nu 17. Det tog sin tid. Ja, ja. Hör på, jag har en kvick som du tappade bort här inne. Nu har jag tappat min kvick i ett av porträtten här omkring. Hittar du min kvick så får du din. Okej? Okay? Ledsen, jag glömde vad du ville. Kallar du dig sökare? Jag behöver en kvick. Liten guldboll med vingar. Används i Quidditch. Jag tror att han råkar säga lite fler saker bara för att jag råkar klicka på honom två gånger för jag trodde att jag inte skulle komma ut ur... Men det här med kameran är jätteproblematiskt ibland i det här spelet. Kan jag vrida mig runt så jag får se andra halvan av rummet? Kan du leta efter en kvick? Vad är en kvick? Kan jag... hur ska jag kunna vrida på mig då? Jag vill kanske om jag går ut och in igen. Om vi går till andra våningen av stora trappan så finns det en gång bakom ett av porträtten. Ja visst ja, honom kan man ju ta. Jag glömde att man kunde stoppa honom redan nu. Han var en gammal Ravenclaw professor som var rektor, men jag minns ju inte vad han heter. Vi går in här igen för att jag vill ha min kvick. Så, nu 17. Det är gubben som sover jag vill snacka med. Ursäkta mig. Ursäkta. Är det där din kvick? Kvick? Vilken kvick? Den vid ditt huvud. Har den där gamla kufen min kvick? Vad kallade du mig? Åh, herregud. Det är stendöva stolle. Ge mig min kvick! Du får den inte om du inte ber en ursäkt. Vad i huvud? Nu är det slagsmål. Haha, en stor sökare får alltid sin kvick. Här är din belöning, Harry. Oh, hjälp. Din själv! Det har minsann inte blivit så farolämpad sedan 1843. Det var länge sedan. Ska jag fånga den där nu? Eller är jag... 19% upptäckt här inne. Vad kan mer göra? Wingardium Leviosa! Nej, förlåt katten. Men jag kan öppna här. Accio! There we go. Och då har jag... 21%. Kan man snacka med fler porträtt här? Det är det underbara med det här slottet. Alla hemligheter. Jag har varit här i flera år än jag vill räkna. Och jag känner inte till Anna. Åh, jag älskar det här spelet. Man kan inte snacka med det där, va? Nej. Men killarna här kan man snacka med, va? Om vi... nej, nu är det på fel vatten. Jag vill komma runt här. Till böckerna som man har här bredvid sig. Förlåt katten. Kan man, nej, kan man snacka med killarna då? Du är Harry Potter, eller hur? Yes, box. Skulle jag kunna få din uppsats om magins historia? Jag somnar den sista lektionen. Nej, tyvärr. Hallå, Burn! Var snäll mot de andra, va? Ja, okej då. Om vi går till biblioteket. Då tar vi och trappan är snäll och fixar sig åt mig. Jag tror om vi tar den det här vägen. Nej, inte du. Gillar du inte hemligheter? Jag har massor att visa dig, Harry. Hon dyker alltid upp här. Så fort man kommer till en ny nivå dyker hon upp här och stör. Och jag vill bara bli av med henne. Förlåt, Myrtle. Jag tycker om dig egentligen ibland.
kanske. Då är du ju nöjd och inte missnöjd. Det som är bra är att det dyker upp var man är någonstans på den här grejmojan uppe i taket, tänkte jag säga, uppe i hörnet. Så det är ganska lätt att kolla på var man är någonstans. Nu ska jag snacka med den här killen. Varför pratar du inte med här på chatet? Han kanske låter oss använda den hemliga gången. Men Hermione, jag pratade inte med dig, hjärtat. Hej, visst vaktar du en hemlig gång? Minsan, ett nyfiket sinne. Din slutledning stämmer. Jag vaktar en sådan gång. Men jag släpper bara igenom personer med ett välslipat sinne. Du menar ett prov? Ja visst, jag vill ha hjälp i mitt sökande efter kunskap. Du måste hitta en första års elev från Ravenclaw och ta reda på var Rowena Ravenclaw kom från. En enkel men informativ uppgift. Ja hopp. Varför spelar jag här på svenska egentligen? Nästa Harry Potter-spel jag spelar kommer på engelska, bara så ni vet. Med svensk text. Rowena Ravenclaw kom från Heden, är jag ganska säker på. The Moor. Tror jag. Vi måste hitta en Ravenclaw. Vad är det för något? Potter stinker! Det var slutet. Hey, du är Gryffindor. Du ser ut att vara en Ravenclaw. Hörru, vet du var Rowena Ravenclaw kom från? Ja, såklart. Rowena Ravenclaw kom från Dalen. Dalen? Jaså, tack! Var inte Heden? Vad fan... Far och var som från Heden? Var det Gryffindor som kom från Heden? Eller så var det Hufflepuff? Gud, skam på det som jag inte minns sånt här. Rowena Ravenclaw kom från Dalen. Utmärkt. Min tro på Ravenclaws elevhem står fast. Jag skulle säga att din strävan är värd ett U för utomordentligt. Vägen är öppen för dig. Tack, tack. Nästa gång säger du bara flitiga framgångar. Flitiga framgångar. Ett sunt sinne är ett frågvist sinne. Tack, tack. Då går vi igenom här. Och hamnar vid biblioteket. Ska man kanske direkt dra upp den här mot... Vi gör nog det. Och tala om Ravenclaw liksom. Om jag bara kan få tag i min... Wingardium Leviosa! Ron, akta på det för 17. Ska vi se hur den ska vara där. Sätter vi upp den här. Det här är förstås Helena Ravenclaw, vilket är Ravenclaws husspöke. Och hon kallas vanligtvis för den grå damen. Och hon kommer börja flyga genom korridoren här nu då vi har satt upp hennes porträtt. Här kommer hon. Ja, så hon flaxar runt där och som ni ser, ni det här skumma, ja, nytt revhemsböke. Oh, nej, nu kommer Mörtel igen. Det finns massor av nya saker i vårt hemliga rum, Harry. Jo, jo. Så, den där ska jag ha. Ja, och så gick ju spöket genom oss. Det där är en sån där grej som man kan spara på också. Här framme har vi biblioteket. Men det kommer faktiskt spara till nästa gång, för annars kommer det bli alldeles för långt. Så, vi ses då.